Simpsons hämnd och hans död. Filisternas hövdingar samlades för att fira en stor glädjefest och offra åt sin gud Dagon. Och de sjöng: vår gud har överlämnat vår fiende Simpson i vår hand. Folket fick se honom, lovsjöng om sin gud. Vår gud har överlämnat vår fiende i vår hand. Jag har boken! Hör ni? Jag hör ni? Jag har boken! Släpp ut mig! Släpp ut mig! Handlar du Staff? Nej, nej. Pojk. Kalla mig Iskarios. Jag kände far din. Sen realen. Ja, han har talat om er med värme. Det var därför jag kontaktade er. Vilka rackartyg vi gjorde far din och jag. Jaså? Den sidan har jag inte lagt märke till hos far. Uppdraget är enkelt. Du ska bara leverera varor till en fyrvaktare. Egil! God middag. God middag. Detta är Filip. Ska hoppa in för Frank idag. Tror du det är så klokt att skicka ut honom på Vänern? Ja, jag menar, hösten kan vara nog så jävlig även mot en van sjöman. Är han bara hälften så mycket kvar som far sin, så klarar han natten en halvtimme på sjön. Du kan väl läsa sjökort? Ja, ni kan lita på mig. Så nu ska ut till fyren? Ja, tydligen. Har du jobbat som varubud förut? Nej, jag studerar juridik i Uppsala. Oj, oj, oj. Det var väldigt. Men även en beläst man borde veta om man tar emot en lår. Fotogen till han är fyren. Ja, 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 Håvard. Man kan undra vad han sysslar med ute egentligen. Va? Frank sa att han håller på... Lyssna inte på honom. Han bara snackar. Ja, du jobbar istället för Frank, eller? Ja. Den där fyrholger, han är galen. Verkligen. Mm. Jag har hört historier om honom. Massa konstiga ljus. Och så sägs det att han aldrig... Det tar en och en halv timme till fyren. Du är tillbaka vid halv sju-tiden. Glöm inte ta betalt. Du kan behöva den här ute också. Thank you.
är sen. Jag ber om ursäkt, det var svårt att hitta hit. Det är inte långt kvar nu. Va? Mörkret faller. Jag skulle behöva hjälp med dina varor. Var i elfte timmen. Kaffet är klart. Jag förstår att mitt sätt kan synas underligt. Men när man sitter ensam här ute får skuggorna en helt annan betydelse. Du kanske får det. Ja, du verkar inte ha någon sjövana direkt. Nej, det är bara ett ströjobb. Och ge sig ut på Vänern nu, det är förenat med livsfara. Tror du det? Du får sova här i natt. Men väljer du att spendera natten hos mig så får du följa mina regler. Dörren är reglad så att ingen kan komma ut. Och ingenting kan komma in. Det verkar klokt. Jag ska inte vara till besvär. Ja, har du några nyheter från fastlandet då? Ja, jag kan förstå att det blir isolerat här ute. Det har varit en hel del bränder. Det var en stor skogsbrand i nordöstra Värmland. Och rökpelaren syntes ända till Karlstad. Det var 3000 man i släckningsarbetet. Ja, det är femte året jag är här nu. Och det är skillnad från mitt förra liv. När jag var i din ålder så gick jag till sjöss. När jag var 35 hade jag angjort alla hamnar från Sydamerika till Asien. Det låter spännande. Jag ska erkänna att jag själv drömmer om ett liv utanför Sverige. Det är inget lätt liv. Man får se saker och ställa sig inför situationer som är allt annat än trevliga. Påtår? Tillåt mig. Slagsmål, mord, stöld, till och med sjöröveri. Hur kommer det sig att du befinner dig här? Ensam i en släktfyr.
Ibland gör man saker man ångrar. Ibland får ens handlingar oanade konsekvenser. Jag sitter här för gamla synders skull. Och hemsöks.
13 mars 1892. Efter mors bortgång blev bråken med far mycket värre. Men jag slog de onda tankarna ur sinnet och gick till sjöss. Havet blev min nya familj. Första september 1892. Hamnade i slagsmål på båten idag. Men min kojkamrat Frank ställde upp för mig. Frank började kännas som en riktig vän. 15 juni 1907. Idag anlände ett brev från fars trotjänare Karlsson. En ständig kompanjon på alla hans resor. Far avled efter en längre tids sjukdom och bekänt Karlsson bad mig att återvända hem till begravningen. 6 september 1907. Jag hade bestämt mig för att inte återvända. Men i Kadits fick vi budet att vi skulle åka hem till Göteborg. Jag besökte då Karlsson och efter ett kort samtal kom vi in på arvet. Karlsson hade ärvt en kista som han tyckte att jag hade större rätt till. I kistan fann jag en bok, Pater Dagon, som far köpt av en arab. I första anblicken inte särskilt intressant, men så är det den enda boken i min ägo. Att det är omöjligt att lägga ner boken. Den beskriver ritualer, hedniska handlingar som ska ge utföraren makt. Ja, det är bortom all sans och priset är så högt. Allt verkar klart för kvällens offer. Ja, jag visste att Frank skulle hjälpa mig. Ritualen kommer att gå perfekt. Istället för att jag fick makt över varelserna håller de mig nu fångna här i fyren. Men så länge jag har boken kommer de inte åt mig. Enligt Frank kan vi lita på handlare Staff. En man utan skrupler. Det andra offret. Stackars flicka. Kanske kan jag med bokens hjälp ställa allt till rätta.